Och de hade en väldigt karaokeafton där och jag gjorde den här låten som grabbarna tänkte tycka att jag ska göra nu. Och det var ingen som kände igen den. Ja, det är extra fint att känna igen dem. Ja, det är extra fint att känna igen dem. Thank you.